Nu ska jag pranka min bästa tjejkompis Louise. Louise har känt sedan jag var 14 år och vi har gjort nästan allt tillsammans. Det enda jag inte har gjort det är att skrämma Louise. Louise jobbar här bakom och det gör också hennes underbara bror som har hjälpt mig att öppna hennes bil. Jag ska nu gömma mig i bilen och skrämma henne när hon kommer in och sätter sig. Vi får se hur det går. Nästa gång måste man ju fan ta med sig fika här. Jag dör. Sluta. Vad? Nej. Alltså jag dör. Vad är det här? Nu. Alltså shit, jag skakar. Tjena Laila. Nej, kommer ni nu? Jag sitter här till lunch. Här kommer vi. Jag har ingen mat i tänderna. Nej. Nej, bra. Hänger en räka liksom. Ja, här sätter man sig inte på höga hästar. Jag kommer inte torka, det kan jag ju säga.